Tage Pettersson, en av Trojas juniorer som nu ska ta chansen att bli en fullfjädrad A-lagsspelare. Ja, precis. Det är såklart väldigt kul att få chansen i A-laget. Det ska bli väldigt kul att se om man kan ta en plats. Vad är du för typ av spelare? Jag skulle säga att jag är en tvåvägsback. Gillar att ha pucken, spela enkelt, hänga med i anfall men även vara stabil i defensiv. Du har bra storlek för du är riktigt lång. Ja, precis. Jag vet inte hur det kom till. Mina föräldrar är rätt korta så jag vet inte vad längden kommer ifrån riktigt. Och du har gjort ett antal säsonger nu i Trojas juniorlag hela vägen upp då. Hur har det gått där? Men det har varit väldigt utvecklande. Haft en bra tränare som har lärt mig att utvecklas ännu mer. Det har varit en lärorik period. Riktigt, riktigt bra. Och det känns kul då med ny arena och få representera moderklubben då? Ja, precis. Det har alltid varit en dröm att representera moderklubben och i A-laget. Och det är ju spännande nu med ny arena och allting. Så det ska bli väldigt kul. Vad har du för förhoppningar? Men ta en plats i laget och bidra med mitt liksom. Då säger vi varmt välkommen till A-lagstruppen. Tack så mycket. Alfred Andersson, ja. Junior som tar klivet in i Trojas A-lag. Jajamän, det ska bli kul. Hur känns det att ha fått möjligheten att slå sig in i A-laget? Ja, jag tycker det ser som en enorm framgång för mig själv och betyder att man har gjort något bra under säsongen. Liksom. Vad har du för bakgrund? Ja, spelat i Värnamo. Det är väl det. När kom du till Troja? Till U16 kom jag. Så spelade du 16 lite här med... Ja, tror jag. Vad är du för typ av spelare och position? Jag spelar center. Det är väl min största styrka. Är väl att leverera passningar till andra. Det är väl det som är min styrka. Vad har du för förväntningar och få speltid? Ja, jag vill ju slå mig in i laget. Det är väl det. Få så mycket speltid som möjligt och fortsätta utvecklas. Hur ser du på truppen nu när ni har samlats här idag för första dagen? Jag tycker det ser ut som en stark trupp. Jag tror vi kan gå långt faktiskt. Det känns riktigt inspirerande att få spela i en ny arena, misstänker jag. Ja, det ska bli kul. Övrigt, när det inte är hockey, vad blir det då? Ta lugnt, hänga med kompisarna, lite landhockey kanske. Det är väl det mesta. Då säger vi än en gång varmt välkommen. Tack så mycket. Oskar Svanlund, junior som lyfts upp i A-truppen. Ja. Det känns? Jo, det känns jävligt skönt det faktiskt. Få tävla med de stora gubbarna. Och utvecklas. Ja, det är bättre då. För jag tror jag behöver komma upp på A-laget då för att ta min nästa steg då. Som en bättre hockeyspelare. För de som inte känner till dig, vad kommer du ifrån och vad har du för bakgrund? Ja, moderklubb Lerum ligger i Göteborg där lite utanför. Sen spelade jag ett år i Frölunda U16. Kom hit då i hockeygymnasiet. Spelade så här i 2 år nu. I 18, i 20. Detta året. Så, ja, tycker det är en bra klubb. Och känns det som att det är kvitto då att man får chansen i A-laget? Ja, absolut, det tycker jag. Det känner man. Man blir glad när man får utbetalningen där. Allt hårda arbete man gör liksom. Vad har du för position? Forward, vänster, höger, springer. Typ av spelare? Ja, jag gillar mycket puck. Mål. Jag har ganska mycket mål om jag får säga det. Men jag gillar mycket puck. Offensiv hockey. Ja. Det är min spelartyp. Och nu har ni träffats här idag för första gången. Hur känns det? Jo, men det känns bra att träffa gubbarna som man ska spela med nästa år. Lära känna dem lite nu på innebandyn. Sätta en tackling på en av dem. Trycken lite svår att välta tycker jag. Det gäller att sätta sig i respekt på en gång. Ja, men det är det. När det inte är hockey för din del, vad blir det då? Nej, men det är som alla andra. Hänger med polarna, tar det lugnt. Ta en fika kanske, ut och hänga bara. Förra året var det ju en stor grupp i Trojas lag som tittade på Paradise Hotel. Är det något för dig? Ja, det är det. Det är det faktiskt, om man får säga det. Då säger vi varmt välkommen till A-truppen. Tack så mycket.